välkomna till en ny vlogg. Idag ska vi fixa med husvagnen och typ bara lite. Nu sitter vi och äter burn chicken nugget och noodle. Och sen ska vi fixa med husvagnen. Jag ska koppa ut lite blod i benen så vi kan fästa dem. Och vi har ett par ben så vi kan kalla oss för att bädda ner bordet sånt, som vi ska ha i husvagnen. När vi, så man kan bädda ner när man ska sova. Den här plåten ska vi använda för att, eller vi ska sätta fast den på benet, eller den som håller benet, för att få mer stabilitet i den. Så ska vi borra 4 hål i kanterna här sen. Så bultar vi fast det i bordet sen. Sen har vi byggt här så vi kan ta bort benen så här. Så man kan bädda ner sängen. Och man kan båda använda det som ett bord och en säng. Ja, nu mäter jag hur långt ifrån vi ska sätta benen på bordet. 6 cm på varje. Det har varit en ganska bra höjd. Alltså jag glappar här i. Och nu har jag satt dit bordet och det varit riktigt bra. Så nu ska vi dra och göra något. Välkommen till en video. Idag ska jag fixa Dispotos motor. Han heter Dispoto på YouTube. Han gör ascoola videos. Och innan det så ska vi kanske fixa, eller vi ska fixa med husvagnen och kanske åka till Linus. Som ni såg förut så har vi köpt en drönare. Den heter DJI Mavic Air. Vi har länge velat ha drönaren, fast vi har inte haft tillräckligt med pengar för den. För den kostar typ 10 000 och det tar ganska lång tid att spara ihop. Men med hjälp av er så har vi kunnat köpa en drönare för att ni kollar på våra videos och sprider vår kanal och sånt. Så tack så jättemycket för att ni har supportat oss, för då kan vi göra videorna bättre och bättre. Och då får ni bättre videos och då blir de bättre och bättre. Men seriöst nu, alltså tack så jättemycket för att ni kollar på våra videos så vi kan investera i kanalen och köpa merch och sånt så ni blir glada. Gilla, dela och prenumerera gärna på våran kanal. Och sen får ni följa min Instagram som står här och Bonglehays Instagram som står här. Och sen, inte Linneas för hon är så himla dum. Och sen om vi får 10 000 följare på Instagram kommer vi göra en fet giveaway som tack för att ni supportar våran kanal. Nu
ska jag sätta det i cylindern. Och jag har smörjt in allt med tvådagsolja nu. Och så nu ska jag bara fixa kolvringarna så de är bra. Så nu är det bara att smörja dit cylindern. Och nu kollar jag bara så att allt är rent här. Det är packningarna och sånt ska vara rent. Aj. Och sätter dit laserna här. Blinkar och sånt. Och där är det typ sista steget, sen är vi klara. Nu har jag satt dit, vet du, så man kan låsa den. Så ingen tjuv kommer in och snor våra grejer. Så nu kan man låsa den. Och så har jag satt dit lampa.